21 71 jag faller från en industri finns 4,7 ppm av ett giftigt ämne. Under ett år är det totala mängden avfall 860 ton. Hur många gram av det giftiga ämnet finns i det avfall som bildas under ett dygn? Så vi pratar bara om 24 timmar, okay? Eller 365 dagar. Så vi tittar. Om vi omvandlar kanske 860 ton till kilogram, så har vi, om vi det blir 860 multiplicera ton, säger jag. Ton. Och vi vet att ett ton är 1000 kilogram. Och sen vi vet också att det är 1 kilogram är 1000 gram. Så vi har 860 multiplicerat upphöjt till 6 gram är det. Och sen vi har också ett år. Så pratar vi om 365 dagar. Vi använder det ofta. Vad är problemet? Jo, vi ska leta efter. Vi vet att hela. Aha, jag behöver inte skriva igen. Jag ska bara säga så här. Det här är hela. Vi har andelen. Så har vi. Fyra komma sju. PPM. Okej. Så det är delen vi ska räkna. Så har vi hela. 860 gånger 10 upphöjt till 6 gram. Dividerat med 365. Varför det? Därför vi pratar om per dag då. Per dygn. Så. Multiplicerar med andelen i decimal form. Så den här andelen i decimal form är 4,7. Dividerat med 1 miljon. Där 10 upphöjt till 6. Så. Om den här går. Så har vi bara. När det blir 1 så har vi 860 multiplicerat med 4,7 dividerat med 365. Och det är 11,07 eller 11 gram. Och det finns säkert annat sätt att räkna den här. Kanske ni kan räkna först allting, dividera med allting. Först den här och sen dividera med allting där och sen ni multiplicerar det. Det är upp till er. Men det finns ett sätt att göra kanske. Jag vet inte om jag kan göra på det annat sätt. Hela. Eller jag gör så här. 10 upphöjt till 6 ppm. Motsvarar 860 ton. Som är lika med 860 multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Gram. Det har vi gjort ju. Och vi har 4,7 ppm. Motsvarar. Det här är per år. Motsvarar. Vad blir det nu då? X. Så om vi sätter in den i ekvation så har vi X dividerat med 860. Och så får vi 10 upphöjt till 6. Gram per år. Så jag skriver inte den just nu. Och sen har vi. Lika med. 4,7. Dividerat med. 10 upphöjt till 6. Så om vi multiplicerar båda led med 860. Multiplicerar med 10 upphöjt till 6. 860 multiplicerar med 10 upphöjt till 6. Så får vi. Den här är 1. Och hela den där är också 1. Så har vi bara x här nu då. På vänster led så har vi 4,7 multiplicerat med 860 gram pratar vi om nu per år. Men om vi vill göra med
4,7, det vill säga 860 gram per år. Och vi vet att ett år är motsvarar 365 dagar. Så om vi multiplicerar det nu, det är exakt samma som vi har gjort innan, så har vi 4,7 multiplicerat med 860, och sen lika med tecken, dividerat med 365, så får vi exakt samma. Det blir 11 gram per dygn då. 24 timmar, ja. Dygn. Så.